Hej och välkommen till Ark Survival Evolved här hos Candoris. Jag har gått omkring lite grann här och plockat bär. Väldigt lite faktiskt. Jag har inte gjort så mycket alls. Jag känner att jag är lite redo för att tämja någonting. Här har vi till exempel en trike som sitter fast i ett träd. Så jag skulle kunna knocka den om den inte har några kompisar i närheten. Nu är det lite sekt och laggigt och det brukar betyda att det kommer in nya dinosaurier. Så om ni såg att det laggade till där, alltså det är inte alltid när det laggar till som det kommer nya dinosaurier, men jag har upptäckt i mitt spel, eller hur min dator fungerar, så händer det väldigt ofta det är liksom, när det laggar till, då är det någonting i spelet som händer. Där nere har vi också en trike som sitter fast. Och där uppe har vi också en parasaur som sitter fast. Jag tror att jag ska börja med en parasaur, för den är lättast. Och jag vill verkligen börja tämja någonting nu, väldigt snabbt, snart. För att jag är trött på att jag väger för mycket hela tiden. Nu är myrorna kvar där, de som jag hade besvär med i förra avsnittet. Och nu är det någonting som attackerar mig. Förmodligen var det myror igen. Jag ser inte alls vad det kan ha varit. Någonting attackerade mig. Och jag tänker att jag ska ta mig över till andra sidan till att börja med i det här avsnittet. För jag vill till den där beaconen, alltså den här ljusstrålen där. För jag vill hämta saker ur den och se vad som finns i den till att börja med. Det kanske inte är någonting som jag vill ha, men de här ljusa, vita eller regnbågsfärgade kallas de också. De är de enda beaconen som jag kan plocka upp i nuläget. Jag kan inte plocka upp några andra färger för att de behöver jag vara högre level för. Men den här kan jag plocka upp nu. Och vi får se. En fjomiga sadel. Vill jag ha den? Den är ganska vanlig, lätt att hitta. Jag tror jag byter pickaxe och slänger den gamla. Vart tog den vägen nu då? Jag slänger den här för att få lite bättre med vikt. Alltså jag har verkligen... Ja... Jag vet inte. Jag har för mycket grejer. Jag vet inte vad jag ska slänga. Jag vill inte slänga mina bär, för jag tänker att jag ska ju snart... jag ska ju snart börja tämja saker. Och då behöver jag ha de här bären. Vad håller den där delfinen på med? Vad sysslar de med? De är konstiga. Det är inte delfiner, jag vet. Men jag säger att det är delfiner. Okej. Vi börjar med att tämja någonting. Nej! Fast samtidigt, ja! Men stackaren. Kom du upp på land och dog? Vi ska harvesta den här så att vi får lite hide. Skinn alltså. Fast jag fick ingen skinn. Jag fick bara massa kött. Vilket faktiskt betyder att jag kan tämja en köttätare. Vad mycket delfiner det var här. Ja, jag vet inte om jag någonsin har sett delfiner här i det här vattnet. Och nu kryllar det av dem. Kom inte upp på land, delfin. De dör om de hamnar uppe på land. Jag är jättesugen på att tämja en delfin.
Jag har aldrig tämjt någon sån. Ichthyosaur. Jag har aldrig tämjt en sån och det här skulle vara jättebra läge att tämja. Förutom myrorna. Alltså, kunde jag bli av med myrorna här så kunde jag tämja den. Okej, nu kommer myrorna. Inte det bästa vapnet kanske att slåss med. Jag kanske dör. Jag dödade en. Jag dog. Det är okej. Det är okej. Jag respawnar här. Jaha. Åh nej. Åh nej. Vet ni vad? Nu kommer jag möta på den där raptorn. En liten kompi. De är också farliga när man är så här låglevlad och inte har några kläder på sig. Just nu har jag inga kläder på mig för att jag dog. Jag tänker att jag ska springa tillbaka till min kropp här. Och plocka upp de där sakerna som jag blev av med. Problemet är att jag kanske möter på de där myrorna igen. Vi får se. Nu var det ju bara en myra kvar. Tror jag. För den andra lyckades ju faktiskt döda. Så det kanske går bra. Där ser jag min ryggsäck som jag lämnade efter mig. Ja, där ser jag myran som dödade mig. Jag behöver ta mig förbi myran. För jag behöver ha... Ja, där kommer de. Ja, det var två stycken. Och jag ser inte min ryggsäck längre. Den var här. Ja, min ryggsäck. Min ryggsäck. Var är min ryggsäck? När man dör så lämnar man alltid efter sig sina saker. Så att man kan komma tillbaka och plocka upp dem. Men jag hittar inte mina saker. Ser ni dem? Var är min ryggsäck? Där. Jag ser. Take all. Och spring. Så, nu fick jag tillbaka alla mina saker som jag förlorade när jag dog. Och nu ska ni dö, era hemskingar. Jag kommer dö igen. Hatar myror. Armyror. Varför respawnar jag alltid här? Nej. Det var någon som ville käka upp mig. Varför respawnar jag så långt ifrån? Raptor. Ner i vattnet. De tycker inte om att simma. Så min enda chans att överleva raptorn är att gå i vattnet. Och vattnet kan vara farligt. Speciellt när det är så nära djupet. För det finns... det finns hajar och det finns annat farligt i vattnet. Typ pirajor och... ja, annat otrevligt. Raptorn är i vattnet. Jag misstänker att den såg mig och ville komma efter mig. Jag gör en chansning och hoppas på att jag kan ta mig över till den sidan utan att raptorn hänger efter. Det är min bästa chans att komma undan raptorn faktiskt att simma över, för de tycker inte om att gå i vattnet. Det kan hända att den följer efter mig om den är tillräckligt motiverad. Men jag tog mig förbi. Och nu ska jag hitta min ryggsäck igen. Och sen kommer jag bli dödad av de här myrorna igen. För de hänger kvar på samma ställe, misstänker jag. Precis där jag dog. Japp. Jag ser min ryggsäck och jag ser myrorna.
hur? Jag måste få med mig myrorna bort härifrån. Om vi är så här. Var är myrorna? Där är myrorna. Och min ryggsäck är där. Snälla myror, låt mig vara. Okej. Ta allt och låt mig vara. Nej, de låter mig inte vara. Det får inte vara för enkelt det här. Myrorna är fortfarande efter mig. Åh! Varför ska de ge mig så mycket besvär? Jag ville ju tämja en ichthyosaur. Det kan jag ju inte med dem här i närheten. Dumma, dumma myror! Okej. Jag tror att jag har skakat av mig dem. Det ser ut som att de har fastnat där, tack och lov. Jag får helt enkelt glömma det där med att tämja en delfin just nu. Jag får göra det vid något annat tillfälle. Nu går jag jättesakta för att jag är jättetung. Och jag behöver äta. Jag har inte mina kläder på mig heller. Så, ät lite. Ät bär. Så. Jag behöver ju tämja någonting. Oj. Det var inte mycket jag hade där i mat alltså. Det var inte många bär. Jag vill helst inte äta såna mediaberries, för de brukar vara bäst att tämja med om man ska tämja växtätare. För de föredrar nästan alltid mediaberries. Och då går det lite snabbare att tämja dem och så. Så därför vill jag helst inte äta upp dem. Men... Nu väger jag för mycket igen. Alltså, det här går inte. Jag måste verkligen tämja någonting som kan hjälpa mig att bära saker. För jag vill inte slänga sakerna, för jag måste ha allt det som jag plockar upp. Så jag tänker, här är en trike som sitter fast. Alltid när jag står där borta så ser jag också en parasaur. Jag hade tänkt att jag skulle börjat med parasauren. Jag ser alltid en parasaur som står fast. När jag står här någonstans. Men jag ser den inte när jag börjar komma närmare, så jag vet inte vart den är. Okej, så jag skulle kunna ta triken. Den kommer vara svår att ta. Vad är det för level på den? Jag behöver verkligen slänga ifrån mig någonting. Vad? Ska jag slänga? Finns ingenting som jag vill slänga. Men jag får slänga det då. Och lite ruttet kött. Nej! Jag hör myror. Nej, det var bara en sån. Okej. Okay. En trollslända. De går inte till attack. De äter döda kroppar, men de går inte till attack om jag inte slår dem. Så den här är bara level 3, så det borde gå ganska enkelt att tämja den. Men den kommer att vända på sig och typ döda mig. Eller så sitter den ordentligt fast och inte kan vända på sig. Och det var tack och lov. Nej, så var det inte. Den vände på sig, ja. Du, ta dig inte loss nu. För jag vill tämja dig. Vi ska bli kompisar. Det är så här man blir kompis i Ark Survival Evolved. Man slår ner sina blivande kompisar. Sen ger man dem mat och sen blir de kompisar. Oj, jag fryser fruktansvärt mycket. Det kan hända att jag dör på grund av kylan.
Nu har jag knockat ner den i alla fall. Ta dem och ät och bli tam. Jag måste fixa kläder. Jag fryser otroligt mycket. Jag kan göra en fackla. Kan jag göra en fackla? Där. Jag fryser otroligt mycket och jag tappar hälsa på grund av kylan. Så det är väldigt viktigt att jag försöker hålla upp värmen nu. Så nu har jag gett den här triken bär eftersom det är en växtätare. Och när den har ätit färdigt så blir den tam och det är jättebra. För då kan den bära saker åt mig. En bärbärare. Så. Jag behöver verkligen göra någonting åt den här situationen med att jag fryser. För det är mitt på dagen. Det kommer bli en extremt kall natt. Jag behöver verkligen ha kläder. Oj, nu hungrar jag ihjäl. Ett bär. Så. Ett. Och nu äter jag lite Mijos. Den har tillräckligt. Mer än tillräckligt. Triken alltså pratar jag om. Så. Jag behöver. Ja. Jag har levlat. Så jag går upp i movement speed. Eller ja, det gör jag. Jag går upp i movement speed igen. Och så gör jag en campfire. Och. Nu kan jag inte göra den för att jag precis slängde massa sten. Var slängde jag stenarna? Var det inte här omkring alldeles nyss som jag slängde stenar? Jag behöver plocka sten så att jag kan göra en campfire för att hålla mig varm. Och då kan jag också koka det där köttet som jag har i mitt inventory och då är det. Varför slåss jag med en pickaxe? När man slår stenar med en pickaxe så får man bara flinta. Jag kan koka det där köttet som jag har i mitt inventory och få lite mer mat av det också. Så det är jättebra med en campfire. Jag ska ställa ner den här någonstans och så ska jag reparera den. Så. Okej. Jag kommer nog klara det här. Om det inte kommer en raptor eller någonting. Jag fyllde inte på mitt vatten när jag var nere vid vattnet. Så dumt. Men så har jag bara två stenar, men det är okej. Okay. Eller vad säger jag, stenar? Trä. Men det finns ju jättemycket trä att hugga ner här, så det är okej. Okay. Oj, det här var svårt. Det här var svårt. Jag behöver äta någonting. Jag har ingenting att äta. Jag vet. Du är jättehungrig, men du får stå ut. Så. Okej, nu överlever jag åtminstone. Så lägger vi ner ännu mer kött där i. Så, nu har jag ordning på saker och ting. Jag kommer inte att dö. Hoppas jag. Och nu kommer det ta en stund innan den här har blivit tom. Så jag tänker att jag ska pausa här. Jag återkommer när den här nästan är tom. Så. Under tiden som jag har hållit på med den här triken så har det regnat. Så jag har kunnat fylla på mina vattenflaskor eller vattensäckar utan att behöva gå ner till vattnet. Och det är skitbra. Det var förmodligen därför det var så kallt också förut. Och så har jag lagat jättemycket mat. Så det känns bra. Nu har jag 27 kokta köttbitar och 15 till på gång här. Så då behöver jag inte tänka på mat på samma sätt som jag har gjort innan. Jag blir inte beroende av att bara plocka massa bär. Och snart så är den här tam. Kanske ett bär till. Förmodligen bara ett bär till. Och så är den tam. Och den här kommer inte vara så värdefull. Tyvärr kommer den här dö förmodligen.
under den här seriens första del någon gång. Jag vet inte exakt när. Och förhoppningsvis dör den inte. Men den är väldigt låglevlad, så den kommer att råka illa ut. Här har vi Dozien. Här har vi Triceratops. En trike kallas den. Och vi ska kalla honom, för det är en hane, vi ska kalla honom för Tristan. Och vi ska kanske försöka hitta en Isolde åt honom. Jag tror att han sitter fast i det här trädet och jag måste släppa loss honom. Han har ganska bra med hälsa, så det kanske går bra. Ibland kan de ta sig loss om man lirkar runt på det här sättet, men det verkar inte som att den här kommer ta sig loss. Det var ju synd. Så jag måste slå på det här trädet och det kan hända att han får ont av det här. Men det verkar som att det gick bra. Perfekt. Vi ska ha honom som packåsarna. Så du får bära allt möjligt här som jag inte behöver ha just nu, men som jag inte vill slänga för att jag kommer behöva det sen vid ett senare tillfälle. Så han får bära på massa saker. Jag vet inte hur mycket han kan bära. Förmodligen väldigt mycket mer än vad jag kan åtminstone, så de brukar vara mycket starkare än liksom människor, alla dinosaurier. Så det här var till mycket stor hjälp. Väldigt, väldigt mycket, för nu slipper jag bli övertyngd hela tiden. Och nu kommer den här grabben hänga efter mig. Och han kommer att gå till attack om jag blir attackerad av någonting. Och det är både bra och dåligt, för det kan ju hända att han räddar mig från döden. Men det kan också hända att han själv dör. Mm. Det är väldigt stor risk att han dör eftersom han bara är level 3. Men han är, det är i alla fall en trike, och trikes är ganska bra att ha med sig så här i början. Så nu ska jag bara bli färdig med allt det här köttet, och så finns det en del trä här som jag tänker att jag kan ju lämna det här, så kan jag komma och hämta det om jag behöver, eller om jag behöver elda här så kan jag göra det. Jag har gjort en ny campfire som jag kan ställa någon annanstans, tror jag. Jag kanske aldrig gjorde någon. Jo, ja. Så jag kan ställa ner den någonstans där jag vill ha den. För här gjorde jag den bara i panik. Och här, just här har jag inte tänkt att jag ska bo. Oj, vilken lagg. Så då kan jag ställa ner en campfire på något lite smartare ställe. Och liksom börja komma i ordning med en någonting som kan börja likna en bas. Jag kan inte bygga någonting i nuläget, men jag kommer ju kunna göra det så småningom. Och då kan vi ju börja samla våra saker på det, i det området där jag har tänkt att jag ska börja bygga. Jag har inte sett några raptorer. Jag såg ju en raptor som sprang omkring där här helt i början när jag kom upp på den här platån. Weatherpoint tror jag att det här heter på engelska, den här väderklint. Platsen. Så, nu är köttet kokt. Jag tar med mig allt. Och så demolishar jag den här. För jag har ju en trike nu som kan bära saker åt mig. Så jag tar med mig det här. Och så går vi och letar efter något ställe där jag kan tänka mig att börja bygga och så. Och så ställer jag ner en campfire där istället. Jag tänker att det här området här, det är rätt schysst. Här är det liksom helt platt. Härifrån kan man bygga liksom åt det hållet. Och så, ja, jag tror att det här blir bra. Ja, här ska jag bygga. Så jag ska sätta ner en campfire här. Det sitter fast massa dinosaurier. En sköldpadda och två trikes. Och där är den där parasauren som jag pratade om. Att jag ser
när jag är här längre bort, men när jag går dit så ser jag den inte längre. Det är konstigt. Den kanske sitter inne i en sten som inte syns eftersom jag är för långt bort. Så kan det mycket väl vara. Okej, okay. Så jag ställer ner en campfire här någonstans. Jag tänker att jag ställer ner den här. Vilken siffra har jag den på? Femman. Så jag ställer ner campfiren här. Och så fyller jag den med trä. Så slipper vi gå omkring och bära på massa trä. Kanske också all thatch. Det gör jag. Så blir vi inte av med det ifall den här triken skulle dö. Så all trä och thatch lägger jag där i. Hade inte den här något trä? Jag trodde att jag hade lagt över trä i den. Men det hade jag tydligen inte. Men det är okej. Access inventory. Tack. Och så lägger vi över. Nej, jag kan inte lägga över så mycket i den. Det tänkte jag inte på. Men det räcker. Det är bättre än inget. Och så använder vi den som en liten storage box. Och tills vi har en på riktigt. Det börjar bli mörkt. Och jag tror inte att jag kommer att spela in så mycket när det är mörkt. Helt enkelt för att det är så svårt för er att se vad som händer när det är mörkt. I vissa områden så ser man bättre än på andra. Jag tror att här kan man kanske se någorlunda bra för att månljuset kommer fram och sådär. Men nätterna är lite tråkiga att spela in. Om det inte är så att det händer någonting så kommer jag såklart visa det. Men jag tror faktiskt att det här är slutet på det här avsnittet. Tyvärr. Och ja, jag ska försöka komma ihåg att kika på den här dosien för triken så att vi kan, ja, se vad det är för någon prick. Och så i nästa avsnitt så hoppas jag att natten har gått över och att då ska vi försöka tämja kanske den där parasauren som sitter fast där. Jag vet inte vart den sitter fast riktigt. Jag förstår inte. Och så har vi ju två trikes. Om en av dem är hona så vill jag väldigt gärna ha den. För honor är lite bättre än hanar i det här spelet. För att man får ägg från dem. Och ägg kan man antingen äta eller göra kibbel av. Och så finns det ju en sköldpadda. Så vi ska definitivt försöka tämja någonting. Och jag vet att det springer en raptor där. Men den kanske har sprungit sin väg. Lite chansningar får man göra i det här spelet. Annars kommer man ingen vart. Det ser faktiskt ut som att den där parasauren också sitter fast. Jag tror att jag kommer försöka tämja den under natten. Vi springer dit och kollar. Det kan hända att jag blir tvungen att äta den där. Äta. Det kan hända att... Var är du? Var är du? Jag vill visa dig. Var är du? Hör ni det här ljudet? Nu hörs det inte bara för det. Nu. Hör ni? Det är en apa. Åh nej. En parasaur som sprang där. Så... Nej, nu blev den rädd. Så nu springer den iväg. Och jag vet inte vart den var. Jag hörde att den blev rädd. Jag såg den aldrig. Jag vet inte var apan fanns. Jag ville visa den för er. För de är så söta. Men jag vet inte vart den var. Ingen aning. Och parasauren sprang sin väg. Och det var förmodligen den som jag såg som jag tänkte att jag skulle tämja. Så det blev ingenting med det heller. Men jag tänkte att jag kunde ha passat på att göra det under natten eftersom det ändå är mörkt och liksom det tar ju sin stund att tämja saker här i det här spelet. Men nu är det som det är. Den tog sig loss tydligen.
Och jag tror att jag ser en gorilla gående där. Där som min yxa, eller den här spetsen på pickaxen, pekar. Nej, det är en parasaur. Det var inte någon gorilla. Okej, okay. Men hur som helst. I nästa avsnitt så tror jag att det blir någon typ av taming igen. Man kan aldrig veta exakt vad som kommer att hända. Men tack så jättemycket för att du har tittat. Och glöm inte att prenumerera på min kanal om du vill se fortsättningen. Det kommer att bli mycket mer action så småningom när jag har kommit upp i level och sådär. Så det kommer bli jättekul. Så vi ses, hoppas jag. Ha det så bra! Hej då!